Hej på er, jag håller på här. Jag ska säga det först, välkomna till Varanger. Underbart. Jättefint ljus idag. Det här ljuset som bara finns här uppe längst upp i norr. Det arktiska ljuset. Det snöar och det har haglat. Ja, stora snö. Ja, det är väl hagel egentligen. Hagel, snö, sol, blandat. Perfekt, precis som det ska vara. Solen ligger i dimslöja här bakom. Och jag håller på att jobba med den här scenen här ut nu. Ni ser bergen som vi har i bakgrunden. Den här lilla vägen som pekar in i bilden mot havet här. Och sen vågorna som slår över. Och det är det jag försöker fånga. Jag har fotat en hel del innan ni kom med här. Jag fotade ganska mycket igår. Men då åkte jag över fjället här. Dit jag skulle bo. Och då, nu vågar det på rejält här. Det skiftar väder hela tiden. Ja, då var det väldigt dålig sikt, så jag gav mig den på liksom att komma ner ordentligt. Plus att jag skulle fota, tänkte jag. Då la jag inte så mycket energi vid just filmningen. Men idag så får ni vara med mig hela dagen. Och vi börjar med den här vackra scenen här. I sådana här förhållanden så kan verkligen ett par rejäla stövlar, alltså bra stövlar, vinterstövlar, vara väl tillpax, eller rättare sagt, det är ett måste om du ska fotografera en sån här miljö. Om du, det är blött liksom överallt, man får korsa små vattenstråk här emellan stenarna. Och sen det bra är med att också, det bra med att, ska jag säga, det är att du kan gå ut i det här kyliga havet här, vattnet, utan att frysa eller bli blöt för den delen. För ibland vill du ju komma ut längre ut, så du kommer mycket närmare vågorna. Och det är det som jag gör här. Det här isblocket som ligger här, som ni ser i förgrunden, den arbetade jag med tidigare idag. Tidigare på morgonen. Och jag började med att stå ganska långt ifrån och fånga hela blocket i bild. Men det blev inte så bra. Bilden blev ganska platt. Vilket jag gjorde att jag satt på en ultravidvinkel. Eller en vidvinkel i alla fall. Och gick närmare det här motivet med isblocket. Berget längst bak och sen vågorna i havet här som bryter av. Och jag tycker att det varit en ganska trevlig bild. Snöskorna ligger där. Snöskor är också nästan ett måste. Många gånger när du går ner i landskapet så går du igenom mycket snö och när du ska komma ner till stränderna så här. Och det är risk att man trampar igenom, eller ganska stor risk. Så snöskor är alltid bra på sig, för det fördelar ju vikten över snön så att du inte trampar igenom snön lika ofta. Oh,
Nej, jag fattar inte. Så fint landskap här alltså. Men inte en människa. Ingen fotograf. Inga vandrare. Ja, nästan till inga bilar. Och visst, det är kallt, men... Att ha det här som mitt kontor och mitt jobb, det är nog det bästa jag gjort i hela mitt liv. Det bästa beslutet jag gjort i hela mitt liv. Ja, det här är någonting som jag verkligen uppskattar. Jag står här uppe. Det finns spetsiga klippor här nere, svarta klippor. Och ett lite så här arktiskt vatten. Alltså, det är nästan klarblått. Lite så här glaciärblått. Och vågorna kommer och slår upp mot de här klipporna hela tiden. Och solen... ligger bra. Nu blir jag nog för mörk så vi flyttar oss. Nu är det bättre, va? Och solen ligger där borta. Och ger ett härligt sken till havet som brusar här ute. Ja, det är helt fantastiskt här faktiskt. Nu slår det upp ordentligt här bakom mig. Något som ni kanske får med på den här filmen. Ja, nu har jag förflyttat mig en aning här bakom den andra lilla fjorden här. Ja, det är nyckfullt vädret. Nu är solen framme igen. Tidigare, alldeles nyss, så var det faktiskt lite halv snöstorm här. Så kylan börjar bli kallare helt enkelt. Här framme har vi mer öppnare, ett mer sandlandskap. Som jag har tänkt att vandra framåt på här. Och förhoppningsvis så går inte solen helt bakom molnen idag. Utan vi får en liten fin solnedgång också. Alltså kanske inte solnedgång som ni är vana vid hemma i södra Sverige. Utan en solnedgång som ett vackert ljus ska jag säga. Som speglar sig i vattnet. Vi ska se. Jag höll på att jobba med den här häftiga formationen. Satt mig här nu vid sanden. Den har väldigt, vad ska man säga, en grå, lite gråsvart ton så där. Påminner mig lite om Island, men det är mycket svartare där, men det är en fin sand och den är hård nu när den har när det är så kallt. Jag jobbar med det här motivet. Tänker mig den stenen, kargsten. Med den här sanden runt omkring. Jag har lite snö omkring den också. Fokus på den. Ett långt landskap. Och sen avslutar vi med vågorna där borta. Vi får se. Det här kan bli bra.